Hej Paul, vad gör du? Hej, jag står och tittar på lampstekaren här. Det tar jättelång tid för den att bli klar faktiskt. Ja, det gör det väl inte. Den är klar nu. Jaha. Det plingar ju. Jaha, ska jag ta fram den då där? Nej, det har vi inte tid med. Nej, men tack för att ni har tittat. Ja, tack så mycket. Tack Paul. Tack, tack. Tack så mycket. Tack. Ja, man hör ju direkt så fort maten är klar. Plingar den där. Ja.